Piratpartiet. En politisk kraft för framtiden. Världen förändras. Digitalisering, automatisering och omställningen till ett hållbart samhälle sker nu. Det andra använder den tekniska utvecklingen för att kontrollera, utnyttja och splittra. Använder vi den för att bygga gemenskap, sprida kunskap, möjliggöra innovation och skapa livskvalitet. Piratpartiets samhälle präglas av frihet, öppenhet och medmänsklighet. Här känner du handlingskraft att påverka ditt liv och din omgivning. För makten är transparent och du är delaktig. Tillsammans bygger vi vår integritet, frihet och framtid. Vårt samhälle behöver en politisk kraft född ur det digitala samhället. En kraft som inte fastnar i 1800-talets politiska idéer och 1900-talets samhällsproblem. Utan som angriper 2000-talets komplexa utmaningar. Vi behöver kämpa idag för att digitaliseringens möjligheter inte ska gå förlorade i den övervakningsdystopi som vi är på väg mot. Vi behöver en politisk kraft för att befria människan och bygga ett kunskapssamhälle. En rörelse som har en strategi för att välja och hantera förändringar och ge utrymme för allas kunskap på och utanför nätet. Piratpartiet vill vara en politisk kraft för ett samhälle som bygger på egen makt, frihet, värdighet och deltagande. Alternativet är ett övervakningssamhälle där det som planerar, en grupp inom stater och globala konglomerat har total insyn i det som planeras liv och noggrant styr vilken information som dessa får ta del av, vilka handlingsmöjligheter de har och hur de förväntas agera. Kunskap är makt och en total informationsasymmetri leder till total maktsymmetri. Teknisk utveckling utgör en enorm potential för att förbättra människors liv, för att angripa sociala problem, miljöutmaningar och inte minst för att göra både privat och offentlig service effektivare och mer anpassningsbar. Från integration till nedskräpning till demokratiska underskott kan tekniken användas för positiv förändring. Det skulle utgöra den största källan till samhälleliga framsteg på decennier.